Abborrfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leach, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Hummingbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, ta ditt fiske till nästa nivå. Minn Kota, ledande på elmotorer sedan 1934. Ramounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedia, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Första fiskedagen var tuff för de flesta av er. Team Jiggar.nu, ni fiskade bäst. Det måste varit skönt att ha kammat hem fempoängaren. Otroligt skönt måste jag säga. Vi gjorde det vi hade sagt att vi skulle göra. Försöka få 3,5 kilo, en toppfisk, och det lyckades vi med. Men det är ju history idag. Idag gäller nytt team vi ska möta, och förutom alla andra vi butiker. Så att det gäller att kämpa hårt. Jag tror dock att det kommer bli lite bättre resultat idag. Okej. Okay. Team Upplev. Yes. Inget fullt papper första fiskedagen. Hur resonerar ni inför denna? Vi är laddade. Vi måste ju kämpa upp oss lite idag. Ja, det var ett generaldebacle som jag kallar sådana här saker första dagen. Men så kan det gå ibland. Men idag så vet jag att skägget här kommer leverera. Mm. Och gubben också. Ja, i alla fall gaser. Ja, så det kommer gå bra. Det kommer gå super. Nya och fräscha krafter har kommit in. Er utmanare idag är Bite of Bleak! Vi har ett nytt team i Abborrfemman i år, Bite of Bleak. Varmt välkomna ska ni vara. Tack så mycket. Tack så mycket. Bite of Bleak är ju ett relativt nytt sportfiskemärke som riktar in sig mest på abborrfiske. Och ni båda är ju riktigt grymma sportfiskare, och vi ser fram emot och se vilken typ av motstånd ni kan ge våra eminenta butiker. För ni har ju även ett visst ansvar nu när ni tar över stafettpinnen som utmanare i Abborrfemman. Ja, det ska bli sjukt kul. Ja, det är inga fel än att ladda hårt för det här. Ja. Nej, men vi har sett fram emot det här hela året sedan vi visste att vi fick vara med. Och just som du sa, tar över stafettpinnen. Vi måste ju liksom lämna den vidare på ett bra sätt. Och sen ska det ju bli sjukt kul att få utmana de här duktiga sportfiskarna. Det är mycket duktigt folk vi ska försöka fiska mot idag. Det låter riktigt bra. Kör hårt båda två. Glöm inte att ha roligt där ute. Yes, det ska vara. Kör vi. Okej, en ny dag, en ny sjö, nya krafter. Abborrfemman 2021, episod nummer 3, börjar nu! Yeah. Kom igen nu! Då kör vi! Ja, just det, jag kan inte. Ja! Vi har kommit fram till dag 2 och kanske den finaste morgonen i Abborrfemmans historia. Teamen och utmanarna beger sig ut i den otroligt vackra soluppgången.
Kikar vi på gårdagens resultat så kan vi se att utmanarteamet har skaffat sig en ledning mot våra eminenta butiker som för tillfället har teamjiggar.nu på andra platsen. Men med endast en dag avklarad kan fortfarande allting hända. Det är dags för dag två av Abborrfemman 2021. Det fan, de bara drog iväg. Vi har lurat. Kolla vad det sprätter löja, det är helt sjukt. Vi har åkt exakt 130 meter ifrån rampen. Och vi har, alla andra bara drar iväg. Nu kör vi. Välkommen till Abborrfemman. Stället vi fiskar på just nu, det är en åmynning som mynnar ut i sjön med ett stort djuphål precis in vid åmynningen. Och det drar till sig fiskarna. Det är väldigt, väldigt grunt i resten av området, men här är det lite djupare. Och utanför här nu är det typ 3 meter djupt bara. Och fullt med löjor. Typ alla löjor i hela sjön är här, känns det som. Och då är också abborren här och lite större predatorer. De käkar dem där. Och därför har vi valt den här platsen. Där sitter första. Härligt, Håkan. Typ, nej, han släppte. Han bytte till ett Nedhead 5 grams huvud. Där, jävlar vad nappar på det här. Sträcka upp linan. Kan hugga på sjunket med. Då kollar man på spötoppen. Det här är liksom inte mer än så. Alltså. Bara röra spötoppen lite. Lite försiktigt. Ta hem det mikroskopiskt långsamt över botten. Så blir det ytjakt här snart. Åh, nej. Oj. Fan vad de petar. Nu. Bekräfta. Ja. Nej. Den här är lite bättre du. Nu pratar vi. Nej, inte jättestor. Ja? Inte jättestor. Men är det godkänt? Ja, den där kan du väga upp. Ja. Kolla vad de har slukat. Nedhead. Och kräfta. Abborre. Och ni ser här. De har på stjärtfenan här. De har massa iglar. Det betyder att de står still. Nu. De har stått still över natten när det har varit kallras. Och samlat på sig sådana här små äckliga djur. 0,32. 320 gram. Fin första fisk. Kolla vad stingslig han är. Han vill tillbaka till gänget. Hej då lille vän. Kom gärna åter om några år. Vi ändrade våran plan rätt ordentligt nu direkt här. För att vi skulle åkt betydligt längre än vad vi har gjort. Men ett ställe vi åkte förbi här märkte vi att alla andra också åkte förbi. Och vi hade liksom bara planerat bort det. För vi var säkra på att någon skulle vara här före oss. Och nu stannade ingen här, så då kände vi att vi är tvungna att stanna och testa, för det ser så galet hett ut just här. Vi ska ge det några minuter här, och ger det ingenting direkt så åker vi vidare till våran planerade första spot. Nej. Jävlar. Vad drog? Ja. Där borta har du jag. Nej. Ja, det var värt ett stopp. Det är rätt vad det kan om vara igång och jaga här under dagen. Men inte just nu. Då går vi på plan A istället. Där ska de stå. Dags för första kastet. Yes. Tar vi hem det här. Kom igen nu! First cast. Kan det inte ske någon gång? Nu? First cast. Boom. Ja. Jag speed. Veva hemmen, crank. Kolla den där lilla. Den där abborren är inte stor. Det kunde ha varit din första abborre. Ja, kunde ha varit. Det är bra kaxiga när han går upp och kör på samma storlek som han själv. Liksom. Jag hade första följan här. Inte riktigt dem vi är efter. Det är maten till dem vi är efter. Maten till dem? Ja. Ja. Är den hovare? Nej, det tror jag inte. Nej, men kan ju göra det ändå. Vi har ju sagt att vi ska hova allt. Nej, ja, den var inte stor. Nej, det är inte de vi är ute efter. Men en fisk.
Du vet ju, jag tar de små, han tar de stora. Han är abborrkungen, jag är gäddfiskaren. Jag byter gärna idag. Alltså, den här är knappt godkänd. Ja, man kollar, han är 30 nästan, eller? Ja, 29 centimeter. Första fisken, en 29 centimeters abborre på, var det, 290 gram. Inte riktigt de här vi efter, men det är kul att få första på pappret. Nu är det bara fler som ska upp. Då får den här lilla simma tillbaks. Nej, nej. Någon som har lagt nät, vet du. Har du lagt nät på tvären? Över hela sundet. Fy fan vad vidrigt. Va? Det borde vara. De har lagt nät i hela sundet. Ja, ah, det är helt sensigt. Får man göra det? Nej, det tror jag absolut inte man får. Nej, det gör det ju svårare. Om det har legat nät under hela natten så har det ju såklart påverkat betesfisken framför allt. Men nu ser jag ju att det står bra med fiskar. Så vi ska inte ropa hej för tidigt. Det kan nog funka ändå det här. Vi kör på. Ja, då fisk på höger sida, dansken. Jag tror det här är en riktigt klurig sjö just nu. Men vi har bestämt att vi kommer laborera mycket med tekniker snarare än platser. Så vi kommer försöka fiska väldigt mycket förmiddag på samma platser, nöta. Och foka mer på att hitta rätt teknik för dagen. Och jag tror det kommer funka. Jag tror vi kommer ta någon riktigt, riktigt fin idag. Är du på igång? Jag känner sån här... den pirrande känslan och du vet att det bara kommer till att smälla. Härligt. Ja, då är det första kastet. Yes. Och vad kommer du säga på det här kastet? Snask. Ja. Yeah. Då drar vi ut. Var ska du hutta? Det här var någon fisk som var uppe och plaska lite här borta. Jag hutar lite också. Det var ett riktigt bra kast dessutom. Vi har kört bort till en liten, ett område typ längst in i sjön med, som där ligger tre lite små grundtoppar. Där vi har fått lite fisk när vi har fiskat där. Och här stod väldigt mycket fisk också. Och enligt de lokala förmågorna så kan här simma riktiga bästar dessutom. Så vi kommer att fiska av de här två eller tre topparna. Och smaka av området helt enkelt. För det kan tänkas, alltså om vi får någon abborre, annars kör vi bort till den här ön där bort. Som också har lite smågrund och sånt där. Vi får se. Är du spänd? Ja, det är klart man är lite nervös. Det har ju inte gått sådär lysande precis hittills för oss. Vad säger du? Är du inte nöjd? Inte jätte. Du fick ju på 290 och 190 gram. Ja. Det blir ändå helt okej. Är ju det. Ja, det är fina fiskar, Rickard, men i denna tävling krävs modell större. Några som har det i ryggmärgen är Bite of Bleak som äntligen kommit fram till sin första spot efter en lång färdsträcka. Nu är det dags! Nu är det här. Får vi se om jag har scoutat bra eller inte. Ja. Nej hörni, vi har ju haft lite fisk här. Framförallt på eftermiddagen. Ja. Men, vi har inte kört morgonfiske här. Vi har inte kört riktigt morgonfiske, så det är lite ett wildcard vi kör. Men vi hade några fina här på rekfisket, så att det känns rätt att starta här. Då tog de på små mask- och ödlimitationer. Ja. Vad det blir nu får vi se. Och nu är det mycket aktivitet i ytan. Löjerna är uppe. Så Peter han kittar en popper. Japp. Le Pepper. Får vi se. Vi ser om jag får. Ja, liten. Även om de inte jagar liksom i ytan. Går det popper mot? Är alltid bra att sitta på. Liten borre.
Too small. Too small. Där. Ja. Lite bättre. Jag hade hugg också. Kan vara första vägfisken där. Behov? Nej, det tror jag inte behövs. Nej. Vad väger vi? Kolla orange magen här. Kräfter. Härligt. Kräftborgar. Bra Peter. 0,35. Ja. En 350-klossare. Jajamän. På popper. Det går bra. Det är dagens största, tror jag. I believe so. Nice! On fire! Jag ska ha den snart. Mm. Jag tror att du har ju chans att få större, kan jag säga. Du fyller papper. Mm. Det är upplev... Nej, böjd upplever. Nej, nej, förlåt, det är böjda. Det är böjda. Vi har fiskat typ 30 minuter. Vi hade hoppats på att vi skulle få vara lite hemliga här. För vi åkte en bra bit för att komma hit. Ja, 30 minuter sen kommer böjda förbi. Nu vet de vart vi fiskar och jag tror jag vet vart de är på väg. En av våran spot nummer två de på väg. Våran spot nummer två, ja. Nu är det tre team som spräckt nollan och fisk börjar komma upp i båtarna. Många spekulerar i att det är tyngre fiskar som behövs idag, så det gäller att vara med i mothuggen. Vi går över till team Upplev och ser hur deras morgonfiske utvecklar sig. Nu är det ytjag ute. Ska jag köra eller du kör? Ja, jag kör. Får köra lite sakta bara. Mm. Oh gud vad de jagar där borta. Mm. Nu jävlar, nu har vi golden moment här om vi kan lyckas få till det här. Nu är inte för nära får de inte gå. Nej då, nu har abborrarna vaknat. Jag satt på närfangen ett jerkbait. Fisken går ytligare där. Ska vi se. Ja, de, jädrar vad de körde loss där alltså. Det där var fina fiskar. Där sitter första på airfang. Jävla gutt. Jonas. På airfang? Ja. Och kolla, det som jag är efter. Kasta efter, kasta efter. Men jag har ju för fan inget... Åh, jag har... oh, det kom ja. Ett helt gäng efter. Nej, jag hade en jag med. I... Fy fan, ja. Så det såg... Stonk, stonk. Det är bra. Fina fiskar. Jag kör en snabb vägning på den här. Helvete vad han sula i alltså. Så jävla roligt med jerkbaitfiske. Det är bland det bästa som finns. 0,31. Det är inte större, den är mindre. Så, 0,31. Den här väger 0,43. 42. 0,42 och 0,31. Ja. Jag skriver också 0,42, 0,31. Alltså jag gillar den här kräftan. Den, nu på morgonen när det är lite kallt i vattnet och de inte hugger på blades och vibrationsbeten så är kräftan fantastiskt bra. 0,42 vägen. 420 gram abborre. Straight into the care. Har vi fiskat fullt än? Hejdå. 0,42. Nej, inte än. Vi har en abborre kvar. Sen är det fullt papper. Det är krebba. De går på botten. Ja, man får fiska mer nära. Ja, det är bra. Nu har vi fullt papper. Yes! Den här väger nog 0,28 skulle jag tippa eller något. Nej, 0,25. 250 gram. Fullt papper. Fy fan vad skönt. Hejdå! Fullt papper för Team Upplev som nu kan koncentrera sig på att uppgradera. Ser vi på scoreboarden så leder därav Upplev i detta tidiga skede när resten av teamen jobbar på att antingen fylla pappret eller att hitta sina första fiskar för dagen. Nu jäklar. Jäklar vad laddad jag är. Nu är vi på riktiga plan och vi ser tre minuter försenat. En hel del, ja, tre minuter försenat. Nej, 20 kanske. Och en... Vi ser bra med fisk på lodet, precis som vi hoppades att det skulle vara här. Nu jäklar ska det smälla. Kan vara värd att väga. Lilla lissarden. Lilla lissarden. Jo då, den är värd att ta ändå.
bra. Inte skrika hit dansken eller någon. Fortsätt fiska. Men det var pill på botten för att få den att ta. Men det var det? Ja, det var det. Då byter jag ner mig också. Gör det, för att de kan vara lite tröga helt enkelt kanske. Ja, ingen jätteaborre, men det är bra att få igång dem. Står betydligt större än så här. Ska vi köra en snabb väg på den och fortsätta fiska. Så, där är den nollad. Vilken färg körde du? 0,62, 620 gram. Motroilen. Där. Är det något att hova? Ja, det är det. Guttrombin! Bra. Bra. Jag fortsätter. Jajamän. 290 i alla fall. Ja, ja, men det, vi väger dem så vi fyller upp pappret. Så. Ja. De säger att det är en bra start i alla fall. Där upp. Ja, ingen jätte den heller, man. Gott. Fyller upp pappret, det är bra kvar. Det står fler där, ja. Jag kastar. Ja, men vad fan. Jo, men... Da capo. 290. 290. En del såna här. Ja, det är ett helt gäng såna där ute. Det rycker i min lilla lissar där ute. Frågan om det är värt att kasta på dem. Hoppas det inte en ljus nu. Känns bättre, va? Ja. Inte en ljus, tack. Fan är en. Nej, ljus. Larr. Jag misstänkte nästan det. Vart? Yes, fel art. Fel art. Nej, men, sorry. Ja, jag fick just precis en ljus. Jag hade hoppats att det skulle vara en abborre, men det var det ju tyvärr inte. Så att vi får fortsätta. Det hade varit en bra abborre. Ja, han hade varit bra. Det har varit den där toppfisken vi behövde. Precis. Det är skönt att få det avklarat. Toppfisken, tänkte jag. Ja, absolut. Det kan ju inte säga att vi har just nu. Ja. Den här är bättre. Det här kan... Om det inte... Nej, den var alldeles för högt upp i vatten. Ja. En jädda. Nej, nej, nej. Det här är en abborre. Om det är en abborre så är i alla fall en minst 500. En jädda. Nej, men satan. Nu följde med en bättre abborre. Ta den fort som fan. Ta. Jag såg att det var en bättre abborre med. Ja, det var synd att den inte fastnade först. Ja, det är en. Nej. Ja, det är en 26. Monsterhugg. Ja, vi såg, det kom in lite fisk under båten. Så jag bara flippa ut den. Så fick vi den här. Men det var en bättre fisk också, men den ville inte hugga. Det var den lilla som hugg. Men ja. Det är en fisk. Hejdå. Ja, fisk nummer två. Inte de vi är ute efter, men... Ja. Jag har tagit två och Johan noll, så att jag vet inte vem som är abborrkungen nu. Det får gärna vara det ett tag. Så. Ja, det var ju typ en 7-800 som följde med. Var det? Ja. Jag såg att det var en bättre. Det är synd att den här hann före då. Han insåg väl själv att jag måste snabba på den här Big Mama. Ja. Den här är bättre. Den här är bättre. Om det nu är en abborre. Kom igen, please, en abborre den här gången. Nej, ljus igen. Det är helt sjukt vad ljus det var. Ja, han släppte.
Här är det som göskungen eller? Ja, har väl i och för sig lite grann åt det håller på färgen. Det är bra tips när man fiskar såna platser där det finns lite sjunkstockar, lite ris och sånt där. Det är att fiska en offsetkrok. Det här är ett offsetkrok från Darts. När man hugger så blottlägger man kroken och så kan man sätta mothuggen då. Då slipper man sitta fast lika ofta, men du har samma egentligen krokningsförmåga. Grymt bra. Den här har en liten willow blade. Lite extra bling bling där nere. Får se om det är melodin. Framförallt slippa knyta om grejerna. Hallå, Lilleman här på Sportfiskeakademin. Är du intresserad av gymnasieutbildningen eller yrkesutbildningen? Gå in på forsakademin.se och kolla. Så kan du läsa allting om gymnasieutbildningen och yrkesutbildningen. Du kan även höra av dig till oss på telefon om du vill ha mer information. Är det så att du är intresserad av att komma och praktisera, kolla upp skolan och se hur det är här, så hör av dig så kan man ordna med våran övernattningslägenhet så ni har möjlighet att följa med och se hur utbildningen är. Ha det gött! Så alltså snäskarborren, den är ju fantastiskt snygg. Kanske de vill ha lite blåaktigt här. Vi testar. Och tar vi in. Sätter på nu. Hej, snygg. Snäskarborren, den är skitfin, kolla. Kör på med DK. Det kommer DK. Det har ju kommit upp, vad jag har hört, riktigt, riktigt storgös här. Och det är på prickskytte vertikal. Och jag tror att där. Ja, borde. Jag tror det. Jag tror det är en bra borre. Nej, det är gädda. Ja, borde. Det är gädda. Fan. Helvete. Oh. Jätte jävla. Synd. Han blir lite puls i alla fall. Hon tras i jigg. Var det mycket gädda i den sizen som man lätt kan ta för borren nu? Det är... vad jobbigt det är. Men herregud. De måste bli större. Den kommer inte heller att vägas. Ja, det är det som är surt. Att nu kommer vi bara få tre stora. Det kan ju i och för sig ta oss långt. Då får vi väl försöka, jag vet inte hur, vi ska få ta de två sista här. Så att vi får ju bara fem fisk per dag här. Det är det som... Eller vad fick vi i förra sjön? Fick vi 6 stycken till slut? Danska? Ja, något sånt. 6 eller 7 kanske. Vi fick ju fler gäddor än vi fick abborre. Ja. Många gäddor som höjde pulsen. Den här 1,5 kilos storleken som man kan lura sig på att det är abborre. Ja! Gött. Jag snaskade. Fan vad gött det tog. Är det något vettigt eller? Nej, men nu är det en abborre så är den ju lätt godkänd. Det kan jag säga redan nu. Alltså. Men det känns lite gäddigt. Det pikar ju inte av någonting. En ljus. Åh, ge mig kraft. En ljus där. Gjorde en liten sån, lite längre jiggning liksom. Så jiggen kom upp vatten precis när den skulle nå botten. Så klokade till. Trodde fan det kunde vara en fin abborre. Men det var miniljus. Kolla. Så jävla cool. Och kolla så man har snaskat exokäden. Den sitter och klockrätt. Ja, ska vi släppa tillbaks den här? Jag ska fan få av krokjävla mus. Bye bye happiness! Aj. Nästa tror jag faktiskt blir en borre. Så idag ska jag fånga en abborre och en gädda också. Så har jag i alla fall fått grand slam. Som ni vet så möter vi ju bite of... Har du en? Ja, den är släppt. Bite oblique,
Och då har vi ju givetvis passat på att plocka fram lite specialfärger på deras exoshed. Som denna här till exempel, blodlaken, snaskarborren, motorulven, smurfen och punkagojen. Och en av de här ska få förgylla min tafs. Och jag tror faktiskt jag väljer blodlaken. Så är jäkligt fet ut alltså. Och då får jag faktiskt passa på att visa den här boxen. Från Lure Lock. Det är sån... Aj! Oh shit! Jag bara skojar. Där är... det är typ någon, något lim som ligger i botten, så man sätter fast. Nu sitter den där lite halvlös, men händer ingenting. Skramla och ha sig hur mycket du vill i båten. Inga problem. Så de kommer att finnas i alla Tackle Shop Productions hemsidor och butiker. Tycker det är en skitbra grej alltså. Men vad sätter vi då på här? Det fångas lite olika arter denna morgonen, men de stora abborrarna har ingen lyckats lura upp än så länge. Det är ett öppet spelfält för samtliga team. Jävlar! Oj, en polare efter. Den tog en lite. Vad fan, ska jag också poppa då, Peter? Jag vet inte, men de är just... Den där kan den är som den förra, kanske. Ish. Ja, den där får vi nog. Fan. Men hörru. Ja, borde inte stå någon större fisk? Jo, vi har ju haft större fisk här. Under där. Jag tror att jag ska... 0,25. Gris! Ja. Bättre. Nej, inte samma som förra gången. Det tror jag inte. Nej, det... Jo då. Du får fan inte tappa den där i alla fall. Fan, den fastnar med. Den där fris vid kanten. Är det dagens längsta, eller? Ja, jag tror det. Knappt. Knappt. 0,40. Bjässe. Jag vet, det är en sak som vi har missat att göra idag. Vad är det? Vi har ätit för lite. Är det sista på pappret? Förlåt. Är det sista på pappret? Jag vet inte om det här är pappersfisk, eller det? Är det 25 den här? Bakom oss. Då får vi titta efter. Är det 25 eller inte? Vi får se. Ja, för fan, det är en 28. Vad tror vi? Ja, det här är dagens minsta godkända, tror jag. Ja, 0,19. Man har ju öga för småaborre. Nej! Nej! Är de på? Jag bränner den. Icke bra! Nu har även Team Bite of Bleak fyllt pappret och kan börja jaga Team Upplev som leder med endast 150 gram. Oh, nu är det stånk! Nu vart det bättre då. Oj, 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 oj! Ta ett lugnt. En bättre fisk. Bra gubbe. Börja, de finns här vet du. Fan vad gött. Han är 100 hugg och sen stånk. Kräftan. Hur fan? Han har sugit i sig kräftan. Nu, det är stånk igen. Ja. En fin. Men jag har kroken här. Oh. Måste du ha hovan eller? Ja, du måste hova den här. Det här är bäst hittills för mig i alla fall. Känns det som. Ja, det är en appgrej. Det är en appgrej. Tack. Så. Den tar vi. Lägg ner den där. Den här lilla vågsäcken, det är som en liten vagga för abborren. Den är helt suverän. Det kan också vara en stor abborre. Jag vet inte. Det är bara hoppas, men det tror jag inte. Nej, det är en gädda. Det var huvudskak. Mm. Headshakes. Men jag har haft fel förr. Oj. Nej, det är en gädda. Det tror jag. En gång. Fan också. Gör inget, Jonas. Bit ihop nu. Vad är det här? Det är en stor abborre för fan. Den är jättestor. Åh, oh, fan! Bra, gubben!
Vilket jävla! Jag säger ju att de går där ute. Det är bara nöta, nöta, nöta så kommer det. Det var helt hundra. Han gjorde sån här stora jävla stånk alltså. Helt sjukt. Han bara kul. Double kill. Betet, punkargojan i double kill, DK5, double kill 5 centimeter. Det är faktiskt Claes Claesson som har gjort den här färgen. Punkargojan? Kommer även komma på gäddfemman beten framöver. Snyggt jobbat team Upplev som belönas med några riktigt fina fiskar på deras spot. Byter till en rättesök i punkargojan. Ja, det är något som verkligen kan röra om. Allas, vår fantastiska vän Trumman uttryckte det där väldigt bra en gång. Att ofta skapar man huggperioderna genom att trigga igång fisken. Och det ligger så fruktansvärt mycket i det. Att man, ja, men man drar ett bete som gör mycket väsen om sig. Eller syns, går högt, skvätter, vad som helst. Och det får fisken att börja... Där då. Ja, det är en liten. Det är en liten. Då ska jag dra ett kast där och se om det står någon större under dem. De är pyttesmå i alla fall. Nej! Nej! Den är så liten hålen. Så! Den är smidig. Gott att se. Bra, de är här. Var du nere vid botten? Ja, det var jag nere vid botten på ett lyft. Det står en del fisk där ute, men de har mest varit smånyp. Exoshad i nya, en av våra nya kostymfärger. Ja, Johan, ska vi ge det här? Jag tycker vi ger det här, den här spotten en liten stund till innan vi tar den långa förflyttningen. Nu har ju giganten flyttat sig också, så de vet ju inte heller för våran del liksom. De har ju inte haft bra fiske, då har de inte flyttat på sig. Nej, det har inte vi heller haft. Nej. Men jag tycker vi ändå ska ge, nu när solen kommer upp, jag tycker vi ska ge den en liten stund till. Och gör ingenting, då drar vi. Den andra spotten är riktigt långt bort och vi kommer att fiska. Vi tror för det första att ingen annan har hittat de ställena. Nej, jag tror fisk. Inte det. Hör det? Bra, den där känns bättre också. Det är en abborre. Bra, den andra spotten, nu kommer vi fiska lite brofästen och lite sånt där. Om man suttit så här långt så får den sitta hela vägen tycker jag. Ja, den kommer fort som fan så det. Den kanske är bättre än då. Ja, den var den helt okej. Bäst idag i alla fall. Tack för den. Bra. Den jiggen vill han ha. En till fisk på pappret för teamjiggar.nu som trots det väljer att röra på sig mot nya jaktmarker. Ja. Bättre. Ja, det var en till efter. Är det? Ja. Ja, den är väl helt okej. Ja, jag kan inte. Nej, men jag såg att jag tänkte jag skulle få ner den här så att vi fick den. Det är väl lite bättre i alla fall. Ja, det här är bra. Den här är nog väldigt mycket bättre. Okay. Sitt kvar för tusan. Är det här en abborre, då kan det vara bra. Det är riktigt bra ska jag påstå. Det är en abborre. Men... Yes. Bra, härligt. Bra, där har vi första. Den var viktig. Bra där, Johan! Abborrkungen! Johan tog den här. 610.
första lite bättre för fisken idag. Den här ska ligga i botten förhoppningsvis, men det är skönt att äntligen att det börjar nappa. Nu ska hon få tillbaks. Ja Johan, fullt papper har vi i alla fall. Ingen bra resultat med fullt papper. Ja. Tyvärr så hann slinka iväg snabbt innan vi hann filma ko-releasen. Men det var kul att jag får en lite bättre abborre. Nu är det bara fyra kvar. Jag börjar bli lite desperat nu. Jag vet inte om jag blir desperat, jag vet det. Där, ja. Är det abborre? Ja, det är. Kommer här. Och kommer han? Här. Men, den görs. Jag vill inte ha den. Det var ingen jävla abborre, vad görs i linen? Helvete! Vad tråkigt. Ljusa. Men det gösen tar, det brukar abborren ta, så jag kanske hittar något bete som funkar nu. Vad kör du? Motoroil, den där ribbade... Exo-rib. Exo-rib, ja. Med ett spinnarblad fram, eller kätterblad fram på i kroken. Ja, okej. Okay. Nej, det är gädda eller gös. Kan inte jag bara det? Nej. Måste vi jätta? Nej, jättestor gös. Jättestor gös. Jättestor gös. Den är riktigt stor. Den måste vi håva. Ja, den där får vi håva. Åh, fy fan. Vilken jävla tank! Ja, det var ju kul bonusfisk. Vilken jävla bonusfisk! Vad är snaskarborren? Snaskarborren. Nej då, men jag bytte till den här som är söndertuggad nu, tyvärr. Vi har bara en sån här, jättefin färg i snaskarborren. Snaskarborren, exokärl. Och faktiskt, första kastet med den så snaskade det på. Och, ja, det där var minst 5 kilos. Ja, det var det nog. Jävlar, vilken tank! Och, jag kände ganska direkt att det inte borre. Så antingen gös eller gädda, och det visade sig att det var en gös. Och det är kul. Släng inte i den där nu. Vi måste ha den på pappret. Jag kunde mäta den här. Ja, men titta då. Jag lovar att den är. Vad fan. Kom igen. Ja, men hur bra fiske tror du vi har? Nej, vi har inget fiske. Vi får ingenting. För fan. Ska vi väga den här? Ja. Nej. Jo. Nej, jag vill inte. Nej, jag vill inte. Tänk om vi får fyra stora, så är det den där 200 grammen som gör att vi... Nej, men... Nej. Den här väger ju som en ostmacka. Vad sa du igår? Som en Yankee Bar? Nej, den här är inte ens Yankee Bar. Inte ens Yankee Bar. Den här är mindre än Yankee Bar. Den här väger som en ostskiva. 23 väger den. Den vägde in mindre i måndags. Ah, det här är ont i magen att ska väga in en sån här. Men det får väl bli så. Jag har väl ingen att välja på. Vi slänger Yankee-barn tillbaka. Hej då! Boop. Snyggt, kardan på den. Jävlar. Oj. Ja! Yeah. Gott. Fan vad gus. Jävla gott tog. Detta är borre. Inget snack. Äntligen skit farm. Ja, han har. Eller? Nej, fan är en ljus igen. Det är ju satan. Jag tror det var en abborre. Fel art. Kan du inte söka upp en jävla abborre åt oss, är du snäll? Hej då!
känner de att... Det är en borr, en stor jävla borr är det. Då. Gask! Aj, jag får fan! Det är så nice. Boom! Sof! Fan vad skönt! Fy fan vad skönt! Fan vad skönt! Åh! Det är en fan en jävla tank! Ja, den var riktigt fin. Åh! Kolla vilken jävla huv! Åh! This is what I'm talking about, baby! Kolla! Fan, jag är helt skakig! Fy fan! Sa du bara. Och kolla! Boom! En 43 cm. Vi kommer upp, har ett litet stenparti. Jag lägger ett kast med en Bite Oblique Tiny i färgen Motoroil. Så har jag tacklat den på en 14 grams linkhead från darts. 3-4 jiggningar. Sa du bara. Så jävla läckert. Ja, det är ju därför. Kolla tanken. Ja, det är ju... Och kolla flabben på fanstyget. Grym fisk alltså. Så kul. Ja, ska vi väga den? Tack. Ja, det ska ju vara giganten till att göra något som detta. Helt tomt papper och sedan smäller de till som ingen annan. Dagens största fisk är ett faktum och ingen är gladare än Mr. Ridderuda. Härligt att se att det börjar fyllas på och upp på teamens papper när det närmar sig lunchrapport. Ett av teamen som har fullt papper är Team Bite of Bleak som kämpar på med att jaga sina toppfiskar. Jag tänker mest på... Ja. Hörru, såg du det där som attackerade precis? Var det bra? Ja. Det är hur bra som helst. Och den jäveln missade. Det var en sån där som attackerade på det. En liten uppgradering för oss. Tog på nedskalle med en tiny i Albino Ayo. Fiska sakta på botten. Plockar den upp den. Ja, det är i alla fall en uppgradering. Det är inget monster, men... Kolla på det stimmet där. Britta, ser du? Ja. Ja. Det är bättre. Nej. Eller sämre. Bättre eller sämre. Men det kan vara en upgrade. Det är en upgrade. Han spydde ut något. Ja, spottade ut något. Fisk. Fisk. Liten abborre. Tror att det är... Vad vi krigar för? Jag fick hova på henne! Det var bara för jag var så feg. Ja, vi har nött på lite. Jag haft det lite trögt så kom en 044, 400 grammar. Inte så jättestor men en viktig för oss, en uppgradering. Nu får den gå tillbaka. Ja, bättre. Bättre. Och sen släppte. Tog rätt grunt. Vi har hittat fiskarna grunt. Grunt vid lite stenskrammel. Det kanske inte är sån skillnad mot hur vi har hemma när det är varmt vatten. Vi väger den här nu. Det var ju Peter som gnällde upp den där. Bra jobbat. Kolla hur röd magen där också, Pelle. Ja. Bra, Pelle. 0,53. En liten, men... Kul! Lite med naggande god uppgradering. Kul att det uppgraderas i alla fall. Vad puttar den ut? En 0,25 va? Go get mama! En viktig fisk för utmanarteamet som för tillfället har en tredje plats på 2100 gram. Strax under andra platsen som Team Böjda Spön ockuperar med sina 2260 gram. På första plats finner vi teamupplev på stabila 2790 gram med en fin toppfisk på 900 gram. På fjärde platsen har vi för tillfället teamgiggar.nu med 1860 gram. Sportfiskegiganten och Sporting har endast en fisk vardera på pappret. Skillnaden är att gigantens väger 1090 gram. Den där 9 hektarna, då vet man ju att det står många här. Alltså finare fiskar, det gäller bara att hitta de lilla turen. Är det stort? Nej, det är inget stort. Det funkar i alla fall. Det är jäkla skrapfisket. När de är inaktiva så finns det inget bättre än att skrapa botten. Nej, det... Den var ju stor. Nej, den är liten. Är den stor? Nej. Nej, den är inte så stor, men den är...
Vad bra. Den är upgrade. Ja. Det är bra, vi behöver. Medhead med lizard i. Härligt. Nej. Han är inte så stor. Men det är... Den där måste ju vara stor. Kan vara en upgrade. Det är en upgrade, Jonas. Det är det. Jag tror det i alla fall. Det fanns ju firrar här ute i den här hålan också. Ja, det gjorde det. Gutt. Det är ju så. Vi fiskar ju ett stort grundområde nu. Och all bottenstruktur som sticker ut från merparten är hett. Fisken samlas liksom upp där. Den var fin, men den är ingen upgrade. Han är så smal kanske. Ja. Han är lite tunn. Fin fisk. En liten tunnis. Ska jag väga upp han snabbt eller behövs det inte ens? Ja, jag tror inte. Vart är... Ja, 450. Ja, den är inte upgrade i alla fall. Hej då. Ni vet väl om att det finns en organisation i Sverige som heter Sportfiskarna. Där tycker jag alla sportfiskare ska vara med. För de jobbar för ett hållbart fiske. Både i sjö och vid kusten. Och det är en liten slant varje år för det, och den pengen är väl värd för att vi ska kunna behålla det här fina fisket som vi har i Sverige. Så gå med i Sportfiskarna, då gör ni rätt sak. Jag ska släppa ner oss lite sen, Jonas. Mm. Den där pinnen, vet du, det var ju där vi låg. Då kastar vi in från land. Är det abborre nu? Nej, det är ljus. Tyvärr. Han stampar som fan. Ja, det gör ju abborren med. Ja, fast det... Ja, var med då. Om det skulle vara en abborre. Då är det nog en bra. Men jag säker inte. Det är en borre! Yes! En upgrade. På Chatterbait. Ligger en fin abborre i hoven. Tog jag på en tungsten blade jig. Som jag har spajsat upp med en lizard i. Som sitter här. Det är bara som en liten curltail. Hoppa inte nu när ni linar. Och det var det som fällde avgörande för den här fisken. Det är vår andra bästa fisk idag. Nu har jag vägt Håkans fisk här. Den vägde 620 gram. Superfin liten gynnare. Eller stor är den ju. Den är ju skitfin. Nu får den gå tillbaka här. Den höjde oss rejält. Skriva får du i alla fall göra själv. Det kan jag göra. Du får ta och sätta ett rambord till på båten, Carl, för det börjar bli överfullt på mitt. Det räcker ja, inte med. Jag har faktiskt beställt det. Du har gjort det? Ja. Fast jag skippar din drinkhållare där. Ja, okej, okay. Du behöver inga att dricka. Nej. Nej. Men det är ju ruskigt bra grejer. Du får ju, det håller ju allting stadigt och kanon. Ja, sen, det är ju samma sak med mobilen jag kör, även om det är alltså slår bra i båten. Den sitter där med mobil i X-grippet. Där satt en decent faktiskt kanske. Det är så. Ja, den kan vara decent. Ja, nu ska vi inte överdriva, men... Jo då. Jo då, han var decent. Står det ett gäng sådana här så kan det vara värt att fiska på. Pill. Och så rätt vad det suger i en bättre. Gött, Robin! Ja, den börjar ju närma sig någonting. Lizard i nedriggat. Jävlar vad hett det kan vara. 40 cm, 840. Ganska typisk. Insjöabborre i de här vattnen. Ja, fin. Ja, då är vi framme på nya platsen. Så nu ska vi se om vi får några aktiviteter. Mm. Hoppas vi att... Ja! Den här är bättre. Den här känns som jävla. Den där är bättre. Åh, hoppas det inte är en jädda. Please, då är det här en... Då är det en kiloborre, det kan jag säga på en gång. Där kommer den. Det kommer flera. Ta den där, fort som fan. Oh! Bra björn. Det jävla tank! Gå
Exakt, det var jättemånga fler. Gör du många fler? Ja. Bra, Björn. Jävla bra! Björn, så här många till. Så många till. Här ligger vi hela dagen. Och här kan vi ligga hela dagen. Oh. Kom inte att flytta med en meter, kan jag säga. Även hur dåligt det blir. Blade jig. Det här. Så jävla effektivt. Rasslar har sig. Fyfan. Alltså, kolla den här. Det här är PV, Björn. Ja, det här det blir kan vara ett nytt PB. PV-bad. 1140. Kung, Björn. Fan. Härligt, grattis. Och PB och PB. Snyggt! Teamjiggar.nu, ytterligare en riktigt fin abborre i tävlingen och grattis Björn till nytt PB. Grattis! Fan vad bra jobbat! Fan vad bra! Fyra till! Ja, de där ska upp. Nu ska de upp. Fan, det är precis där vi behövde. Hoppas den där levererar mer, så då ska jag byta jag. Det var exakt det där vi sa att jag ska göra. Också. 1140. Det är precis det vi behövde. Den här toppfisken som vi behövde för dagen. Nu behöver vi bara fylla med resten med 800 grammare. Det är inte bara, men alltså, nu är jag är så pumpad. En timme kvar till rapport. Nu ska de upp alltså. De där ska upp här. Ja, det var riktigt fina borrar som följde mig in. Ja, synd att jag inte var beredd. Ja, men det var ju tvungen att hova. Jag ville som inte chansa heller. Nej, men herregud, nej. Kan vi bara få igång dem där igen alltså? Ja, men det kom. Men jag är inte ett dugg orolig att inte någon av dem där kommer att hugga. Fan, man började bli lite orolig där. Plats ett levererar inte, plats två levererar inte. Så har vi sista platsen här, de go-to-platserna vi har. Och sen direkt levererar den. Det är som en sån här sten som bara... Spöna vi kör med i Abborrfemman här under de här två episoderna är ett spö som heter Bite Oblique A5 Edition som jag tagit fram tillsammans med Pelle. Det är en extremt snabb klinga med toppreaktion 7-4, 5-20 gram. Jag verkligen älskar det här spöet. Fisk. Åh, grymt. Men nej, jag behöver inte bry dig. Skitigt, fortsätt. Så. Grymt. Ska vi ta om det där? Sorry. Ja, han fick ju en fisk på det då. Grymt skönt. Grymt skönt, ja. Alltså det, brukar säga... det är faktiskt riktigt skönt spö. Ja. Ja, det som man säger, du vet, man kan känna en fisk som fjärtar 5 meter bort. Så känns lite det. Då har du fisk igen. Då har du en jänkebar till. Den är kanske lite större än den andra jänkebaren. Jag gick för att ta det i en hov, men den är... Nu blir det hov, kan jag säga. Lite större än den andra. Han är helt slim med en, ser du det? Jag hade med 3-4 stycken i jänkisar. Kasta ut dit. Ja, det är ju de är ju inga stora, men de är där ju i alla fall. De tar ju... Shatterbaits. Shatterbaits. Med en Exo Rip som en trailer. Mycket, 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 mycket bra. Vi tog mer än 0. En bra tävlingsfisk, va? Alltså, nu du. Ja, lite bättre också. Visst kommer det upp lite fisk i båtarna och så här tätt in på lunchrapporten vill man verkligen få upp en toppfisk för att kunna ge sig lite andrum inför nästa episod. Teamen krigar på in i det sista och jagar alla gram de kan få denna förmiddag. Är det lite bekant med Värmland ändå? Absolut. Jag har ju bott här uppe i 2 år när jag pluggade på Sportfiskeakademin i Forshaga. Och vad jag förstått så var det en av de bästa tiderna i ditt liv. Mycket trevligt. Ja, det var ju fantastiskt. Vi var ju ett helt gäng fisketokingar som man fiskar ju varje dag nästan, innan eller gick efter skolan. Jo, men det var tid till mycket på den tiden. Alltså. Man sov ju inte så mycket.
Nej. Du gick ju den här IH-utbildningen. För IH. Lite äldre barnen. Ja, precis. Ja, det var ju jättetrevligt. Vi läste ju vattenbord och sportfiske, turism och lite allt möjligt. Blev du klokare? Det tycker jag faktiskt. Ja, härligt. Ja hörni, vi är ju nya här i Abborrefemman. Första året vi är med, men vi är ju inte helt nya på den svenska marknaden med abborreprylar. Vi har ju allt ifrån jiggar till hårdbeten, men lite snabbt för att förklara lite enkelt för er så Bite of Bleak är ju vårt egna märke som vi där vi tar fram och utvecklar spön, jiggskallar, tar mycket inspiration från bassfisket fast gör det abborranpassat. Det brinner jag för och tycker det är jäkligt kul, men får inte glömma bort att vi distribuerar lite märken också. Till exempel Lurfans som vi har kört i 3 år nu. Det är ett av Asiens största hårdbetesmärke. Och jag tycker det sortimentet som de har passar väldigt bra våran abborre. De har allt ifrån jerks som går grunt till crank som du kan fiska i frivattnet ända ner till 3 meter. Till vibrationsbeten, till poppers. Så har ni inte kollat in det sortimentet som Lurfans erbjuder och som vi erbjuder så tycker jag ni ska göra det. Men vi har även ett linmärke som heter Asso. Det är ett italienskt linmärke som importerar sina linor från Japan. De spolas i Indien i deras fabrik. Och där finns det allt ifrån flätlinor, fluorocarbon, you name it. Och vi har ju till varumärke som vi ska börja sälja. Eller kommer finnas när den här produktionen släpps så kommer det redan ha släppts. De prylarna och det är Lurlock. Det är ett otroligt unikt boxsystem med tackleboxar för hårdbeten, för jiggar, för terminal tackle. För egentligen allt du behöver ha när du är ute och fiskar abborre. Vi har ju rätt mycket grejer med oss. Lurlock erbjuder en stor variation på olika betesboxar. Vi har allt från small, medium, large boxar till deep boxar till boxar för pimpelfisket. Men hörni, nu är det nog pratat om grejer. Nu vill vi ta några grisar också. Dagen är inte över än. Så nu kör vi. Bättre borre. Eller nä. Reda. Kändes. Nej, det är borre, men den kändes tyngre. Den gjorde sig böjde spöt ganska mycket. Det är bra. Det är bra fisk. Vad heter det? Vi har ju kört mestadels lite finessmaskar och sånt, men idag så har vi fått mycket på tjädar. Ja, men bra den där borren fan. Ja. 5 gram skalle, tungsten. Och en exotjäd. Så. Kul. Ja hörni, vi kör ju vår elektronik från Hummingbird. Som Komstedt säljer. Och just den här fisken, den här 39an som jag fick nu. Hade jag hjälp av vår Mega 360-givare som vi har monterat fram på ett universalfäste. Jag såg fisken klockan 4 och kunde se den hur den stod lite från frivattnet. Kastade ut en rätt lätt skalle med då en kedjig på. Så jag kunde få ett långt dropp och det tog inte många twitchningar förrän jag hade landat så satt den där. Så det är kul med bra elektronik och man lär sig något nytt om det hela dagen, varje dag. Så kolla in den, Mega 360 från Hummingbird. Mina damer och herrar, teamen har nu slutat fiska och inväntar resultatet. Men innan vi kikar på det så verkar det hända någonting i sista kasten i båten hos teamjigar.nu. Jävla igen, nej. Kom igen. Yes. Så ja, bra. Det var viktigt. Ja, men det är bra, jätteviktigt. Kolla, fler, för det lär ha stått fler där. Och det här är en fisk som borde byta ut våran 290 grammar i varje fall. Känns ju så. Borde ju kanske vara 350 eller någonting. Ja, den vägde 450 gram så att det var en liten ökning. Får vi bort en 290 va Björn? Jajamensan. Ja, men det var ju bra. Bra jobbat här på kungen. Så, får den gå tillbaka.
Bra, härligt. En ganska kämpig start för våra eminenta team, men nu är det dags att kolla resultatet för episod 3. Team Upplev fiskade jämnt genom hela episoden och håller sin första plats på 3060 gram framför Jigar.nu på 2960 gram som knep till slut en andra plats och knuffade därmed nerböjda spön med sina 2810 gram. På fjärde platsen har vi utmanarteamet Bite of Bleak med sina 2530 gram. Det här ser ut att kunna bli en ordentlig kamp i nästa episod. Sportfiskegiganten håller i sin femte plats på bara en fisk, men en bra fisk på 1090 gram före Team Sporting med sina 780 gram. Fan, jag är nervös alltså. Är du? Alltså på riktigt nervös. Ska vi kolla då? Ja. Give it to me, baby. Aha. 3060. Okej. Okay. Vet du vad? Nej. Vi ligger rätta. Fy fan så gott. Det kan vara omöjligt. Nej, det är så. 3060 har vi. Lag 2, 2690, det är ju vi. Kolla toppfisken. Ja. Alltså vi ligger ju riktigt med här alltså. Ja, men alltså med de fiskar vi har sett så kommer inte jag fara någonstans. Hur långt är den ner till 2960? De ligger... Oh, den är tight. Det är 80 gram. Nej, det är 100 gram. Det är tätt. Det är jättetätt. Vi har samma position idag som vi hade vid lunch igår. Vi ligger trea. Fyra. Vi ligger fyra. Mm. Det... Och ett halvkilo efter. Ja. Vi ligger inte sist. Ja, är det sant? Ja, det är ju inte sant. Ja, vi är absolut klapp sist. Alltså. Ja. Det, nu ska jag inte vara elak mot giganten här, men det är ju ett lag som bara har en fisk. I och för sig jättefin. Det känns väldigt mycket som giganten. Nej, det är... Oj! Oj! Lag 5 har en fisk. En fisk. En fisk på... Hur mycket? 1090. Du vet ju vem som fick den. Det hade vi över sjön. Det hade vi över sjön. Vi har de där tre bottenfiskarna måste vi byta ut här på... Ja, de försvinner. Ja, de måste göra det nu. Ja, kung. Bra. Mycket bra fiskat. Jag tror de andra har haft, då har de förmodligen fått väldigt mycket fisk. Mycket små fisk. Mm. Och så har de plockat någon större då och då. Vi ger oss fan aldrig alltså. Nej, det är... Och jag har fan rostan i båten. The last cast, man. Vi får se. Ja, men det är skitball. Men då ses vi nästa vecka helt enkelt. Episod 4, och då ska vi kanske vända på det här lite grann och se om vi kan lyckas bättre. Mm. Yeah. Ja, då kör vi. Ja. Prenumerera gärna på YouTube-kanalen så du inte missar nästa veckas episod. Och följ gärna Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram. Tack för att du tittar på Abborrfemman 2021.